Putin har bestämt sig för att krossa den ukrainska staten. Och det kommer han lyckas med? Omvärlden måste stötta Ukraina på alla sätt för att förhindra att det sker. Han begår nu enorma brott mot mänskligheten. Mm. Det ska vi ha klart för oss. Och det är oss. folkrättsbrott? Som det... det är folkrättsbrott av, av den värsta sorten. Mm. Och eh, Omvärlden måste eh, vidta åtgärder för ansvarsutkrävande. Putin kommer... Han kanske kan förstöra Ukraina men han har förstört Ryssland också. Och det är en irreparabel skada. Ryssland kommer inte återhämta sig. Den ryska ekonomin nu kollapsar. Mm. Det är en värre kris. Alltså den kommer få det tidiga 90-talets kollaps att framstå som en... Ja, som en, liksom vind, eller en varm vindfläkt, för att... Vad som sker nu är ju att eh, Ryssland fullständigt isoleras. På 90-talet hade man en kris, men det fanns ju i alla fall en omvärld som på vissa sätt försökte stötta Ryssland och, och det fanns en optimism om att det blir bättre på sikt. Nu tyder allt på att det, det kommer bara bli värre och värre. Och i den här isolationen eh, så är fortfarande Putin stark, låter det som på dig. Eh, finns det no ser du några tecken på ändå att hans tid kanske närmar sig slutet? Det är för tidigt att säga. Vi är mindre än en vecka in i det här kriget. Putin har suttit vid makten i över 22 års tid. Så han kontrollerar givetvis det politiska systemet. Det finns fortfarande som sagt stora delar av befolkningen som förefaller stötta honom, mm. mer eller mindre. Så Det är för tidigt att säga. Mm. Men ju längre tiden går, han har inte tiden på sin sida. Det är, är det. det är en del som tolkar honom som att han verkar inte se lik. Han är, verkar förvirrad. Du säger ja. att det verkar som att han fattar besluten själv. Finns ja. det något sätt som du kan tolka att han är i gungningen då? Eh, som sagt, det, det är lite för svårt att psykologisera i och med att vi vet så lite. Han, det, han, det vi ser är ju att när han framträder med längre tal eller i, i möten så är det som regel förinspelat och mm. regisserat. Dels då när han läxar upp sina närmaste stadsråd och så vidare med de här långa borden och, och så vidare som, som ger intrycket av en person som är också extremt distanserad. Andra typer av märkliga beteenden är ju att man visar såna här propagandafilmer när han besöker en byggarbetsplats och arbetarna radas upp för att utropa tre hurra till stöd för presidentens krig. Och Så säger Putin tack så mycket och går därifrån. Och, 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 och bristen på entusiasm hos de här arbetarna är ju fullständigt uppenbar. Mm. Det påminner om Nordkorea. Om man, mm. Alltså, mm. Det, det, det skulle få Kim Jong-Un att oh. känna igen sig.